Jag vet att det fortfarande är ganska många där uppe som försöker komma in och som får komma in. Men vi behöver komma igång med den här konferensen, för vi har mycket att prata om idag. Mitt namn är Mark-Marie Sink och jag är chef för SLU Artdatabanken. Och det är ju givetvis ett av Sveriges allra bästa jobb. Och det här är en av årets höjdpunkter. Och just i år är det extra kul att se så otroligt många dels här på plats. Jag tror att vi är 350 när alla väl har kommit in. Och sen har vi några hundra på distans också. Jättekul. Och allt för att lyssna på den gröna ryggraden, Flora Fauna Vård 2023. Väldigt roligt att säga allihopa. Först och främst så skulle jag vilja hälsa universitetsledningen välkommen, en representant, Anna Lundhagen, som inte bara är ekolog, hon är vice rektor också. Anna. Tack så mycket, Mark. Jag tror jag har världens bästa jobb. Jag har en hälsning från rektor som tyvärr inte kunde delta idag. Hon sitter på styrelsemöte hela dagen. Men jag vill hälsa er varmt välkomna till SLU. Både ni som är här i salen idag och ni som är på länk. Och jag vill hälsa er varmt välkomna till ett av våra stora årliga event där biologisk mångfald står i centrum. Och jag är särskilt glad att hälsa välkommen av två skäl. Det ena är för att jag har ett av mina ansvarsområden är samverkan med aktörer utanför akademin. Och när jag läser deltagarlistan så kan jag se att väldigt många av de aktörer som vi samverkar med här på SLU finns representerade. Och det känns extra roligt därför att hälsa er välkomna. Den andra anledningen är att jag också har särskilt ansvar för vår verksamhetsgren som heter fortlöpande miljöanalys. Och det är vi ensamma bland lärosäten att ha. Det är ett uppdrag vi har haft i 25 år. Och som jag tror att många av er vet så bygger det på miljöbevakning. Det vill säga systematiskt insamlade data där vi bearbetar med hjälp av vår starka expertis. Och levererar underlag till beslut som då kan vara kunskapsbaserade. Ja, och jag vill i det här sammanhanget särskilt lyfta fram förstås den datainsamling och de underlag som vi tar fram tillsammans med er, tillsammans med SLU Artdatabanken. Och jag vill passa på också att ge en stor eloge till SLU Artdatabanken för det här fina evenemanget som ni gör. Och också det otroliga arbete som ni gör dag ut och dag in, år ut och år in. Och jag hoppas att ni under de här dagarna kommer att få nya insikter, att ni kommer knyta nya kontakter. Och varför inte så ett frö till nya projekt, för det är ju precis det som den här goda samverkan som vi gör idag och andra dagar handlar om. Jag har tittat på programmet, jag kommer försöka delta själv så mycket jag kan. Och jag är helt säker på att jag kommer att lära mig mycket nytt idag. Och jag ser fram emot att också knyta nya kontakter under dagen. Så med det så vill jag lämna ordet tillbaka till Mark så att vi kan fortsätta programmet. Tackar! Stort tack Anna och tack för att du är med. Det känns skönt att universitetsledningen stöd i det här och att du är med så mycket som möjligt hela dagen. Nu skulle jag vilja hälsa nästa person välkommen. Och det är, ska vi se om jag kommer ihåg det, ordföranden i KSLAs allmänna avdelning, ordföranden i Sportfiskarna, ledamot i styrelsen för Världsnaturfonden, en tidigare ställföreträdare generaldirektör för Naturvårdsverket samt en tidigare avdelningschef för avdelningen för analys och kunskap på Naturvårdsverket bland annat. Och för att vara helt öppen med detta så kan jag också säga att Eva Törnelöv, dagens moderat, har även varit min chef tidigare. Välkommen Eva. Tack Mark. Tack. Får jag vara din chef idag? Nej, inte riktigt. Hej allesammans. Jättekul att vara här och att få vara moderator. Det är en stor ära för mig. Och nu är det bara att förbereda oss för en
mycket innehållsrik dag. Och som ni vet är moderatorns jobb är och inte minst hålla tider, se till att ni har det bra. Och särskilt nu ni som sitter på länk, jag hoppas att ni har kaffet framme, programmet redo och så vidare så ni kan följa med. Och ni som är här i salen, det är väldigt viktigt med utrymningsregler för det är väldigt många här idag. Och som ni, jag hoppas ni har uppmärksammat, vi har 4 nödutgångar, 2 här nere och 2 där uppe. Och använd gärna dörrarna där det som är närmast er när ni går ut och in ur lokalen. Annars så kommer vi få problem, vad ska jag säga, med tiden. Så att använd alla dörrar är det bra. Och sen så är det så här att jag tänkte säga till er som ska prata. Att som moderator tänkte jag kliva upp lite diskret när ni har 3 minuter kvar. Då vet ni att då är det 3 minuter kvar och vill ni ha frågor så får ni avsluta er presentation och så tar vi frågor. Och apropå frågor så kommer vi att använda Menti. Och ni som är i lokalen, ni har tagit ett program. Vi ska se om vi byter bild här också. Så har ni liksom, så när ni har tystat era telefoner så kan ni logga in på Menti. Och ställa frågor under hela dagen. Så ni kan vara uppkopplade. Och vår första presentation är på engelska. Men ni kan ställa frågor på svenska. Och frågorna kommer att hamna i Marks dator. Så att vi kommer löpande under dagen att fånga upp så mycket vi kan. Vi vet att det kan komma 100-tals frågor. Så vi klarar kanske inte att svara på alla. Men det är väldigt värdefullt att få frågorna. För det visar också vad som kommer upp. Vad ni tänker på. När ni hör de olika presentationerna. Och jag återkommer med lite mer praktiska frågor vart efter.